Hej, välkomna hit. Vi ska prata om En midsommarnatts dröm. Brittens opera efter Shakespeares pjäs. Och här sitter jag med några av huvudpersonerna. Elin Rombo, sopran. Du sjunger rollen som Titania. Ja. Det har vi sett ganska mycket här på operan. Mm. Du har gjort, jag har räknat faktiskt till att du har gjort 14 roller här hittills. Så här ska då bli nummer 15. Oj! Ja. Sen gör du ju mycket på andra ställen också, utomlands. Och i olika genrer. Så det är jättekul att du är här nu och gör Titania. Mm. Ja, tack. Robert Fuchs, du är här, inte för allra första gången, men i alla fall på stora scenen är det första gången. Ja, första gången med operan. Förra gången var med balletten. Ja. Hur nu det var möjligt. Men nu är jag med operan första gången. Och du tillhör Stockholms stadsteaters fasta ensemble. Precis. Och är skådespelare. Mm. Och också manusförfattare. Och ibland ser man dig som dragartist också. Ja, verkligen. Ja. Det är lite av varje. Ja. Och så Tobias Theorell som regisserar den här föreställningen. Välkommen tillbaka till operan, får jag säga. Tack. Mm. Du rör dig fritt mellan teater och opera, regisserar. Och här har du hittills gjort Stifelio, Maskeradbalen och Idomeneo. Mm. Och nu är Midsommarnatts dröm. Och sen är du chef på Folkoperan också sen ett par år. Ja. Precis. Kul. Mm. Elin, börja med dig. Ja. Det är ju väldigt fin och vacker musik i den här operan. Och särskilt när du sjunger. Tack. Ja. Hur är det att sjunga den här musiken? Det låter ju lätt när du gör det, men är det det? Ja, det här är inte det lättaste jag har sjungit, om jag ska vara ärlig. Det är inte helt enkelt. Det är långa, långa meningar. Han har byggt in musiken i Shakespeares långa meningar utan andning och sådär, upplever jag. Så att det tog ett tag när jag liksom sjöng in mig i det. Men jag gör ju allt för att det ska låta lätt. Och det är ju den bästa komplimangen jag kan få. Att det låter lätt när jag sjunger. Ja, men ibland är det, jag vet att du har gjort Nattens drottning. Och ibland är det nästan lite sådana koloraturslingor i den här rollen. Ja, det flörtar ju väldigt mycket med Mozart, tycker jag. Det är liksom de här staccato grejerna som Titania också har, och det är något med den här drottningen, som att hon ska ha det här lite, uppleva liksom planerade skrattet, eller vad det är. Hon brister liksom ut i det här sådär. Det är liksom inget fnitter och inget sånt, utan det är ganska genomtänkt hur hon skrattar eller hur hon tar sig vidare. Och normalt sett så brukar väl du ha en tenor kanske, eller en baryton som motspelare, men nu har du en countertenor. Har du gjort sådana roller förut? Ja, det har jag. Dels här faktiskt ju i Written on Skin. Just det. Vilket ju också, tycker jag, när man hör Britten och jämför med George Benjamin som skrev den. Där finns det också likheter och släktskap i hur han använt också countertenoren, tycker jag. Mm. Det är ganska ovant att sjunga med någon, med en man i ens läge. Liksom det slåss i samma läge. Ja, precis. Men det är ganska spännande att lyssna på, tycker jag själv också. Så att, ja, det tycker jag också. Mm. Robert, hur är det för dig? Det är första gången du står här på operans stora scen. Mm. Hur känns det? Kliva in i operavärlden. Ja, men det känns fantastiskt och extra roligt att få träffa sångare som man har njutit av tidigare från publikplats, som Elin till exempel. Men också för att countertenor är ju en dröm att få vara i närheten av. Jag hade skivor med Andreas Scholl, kommer jag ihåg, när jag var yngre, som jag lyssnade på, en tysk countertenor. Och det är spännande att göra Britten. Det finns någonting överjordiskt och något väldigt queert i anslaget. Och jag spelar ju en roll som oftast gestaltas av en tonårskille. Mm. Puck. Puck. Men här händer någonting annat, tänker jag, när jag med min ålder och kropp kliver in här. Och det är spännande att se den här, vad som händer, Titania, Oberon, Puck.
i den här älvvärlden. Och sen alla dessa människor med sina drömska kvaliteter, hur de vecklar ut sig på scenen. Så det är ju ett väldigt roligt äventyr att vara med om. Mm. Tobias, du var ju i allra högsta grad involverad i valet här av vem som skulle göra Puck. Absolut. Så, ja. Så att berätta varför föll valet på Robert? Nej, men det är som Robert säger, att det blir ju någonting spännande som händer. Jag menar, det var ju att just Robert skulle göra rollen. Det var ganska, vad ska jag säga, jag tycker att det lägger liksom helt andra och fler dimensioner till den rollen och till persongalleriet. Och det är också det att här är det till exempel så att kör, alltså älvkören, som ju är skrivet egentligen för gosskör, är här damkör. Så att det är liksom, det är någonting med att det blir mycket mer, men jag tänker att det någonstans blir lite mer köttigt och mer. Det blir liksom mer, vad ska jag säga, erotiskt. Mer eller, vuxet. Ja, vuxna människor. Ja, precis. Det blir någonting helt annat. Ja. Ja. Får jag bara säga, ja. Men sen är det också det faktiskt att Robert är så fruktansvärt bra skådespelare. Alltså det tycker jag, det är liksom en kvalitet oavsett allt annat. Och just de kvaliteterna som skådespelare som gör så mycket till den rollen, tycker jag. Så det vill jag bara ha sagt. Ja, men jag håller med. Du sjunger ju ibland när du är på teatern, och du har gjort sådana roller där du sjunger. Och här är det ju inte direkt sång, men det är ändå, du måste verkligen vara exakt på taktslag. Jag vill kalla det för att ljuda. Ja. Med respekt för hantverket bakom operakonsten. Ja. Det är ju en oerhört ovanlig upplevelse att som skådespelare tala på partitur. Jag är väldigt glad över att det fanns musikskolor när jag var liten där jag kunde spela fiol och lära mig noter. Men att i det här läget verkligen kunna också förlita sig på dirigent, sufflös, alltså hela den här konstnärliga processen är ju någonting väldigt annorlunda mot vad jag annars möter på teatern. Mm. Så att det har varit ett sätt att också fråga sig själv, hur kan jag tillgodogöra mig en roll via musiken och ändå hitta en väg till gestaltningen, rolltolkningen. Det är väldigt spännande. Mm. Alltså är det lätt att leva sig in i din karaktär? Ja, det är det. Puck har ju någonting oberäkneligt. Det finns olika åldrar i Puck som jag kan känna igen mig i, som jag tror är allmänmänskliga. Och det finns någonting som kan blixtra till av sån där överraskande smådjävulskap. Hyss, barnets hyss blandat med den vuxnas förslagenhet ibland, som är väldigt spännande att utforska fram och tillbaka på scenen. Mm. Vad som händer också när älvvärlden ibland krockar med den mänskliga eller understödjer den. Hur skulle du svara på den frågan? Är det lätt att leva sig in i Titania? Ja, absolut. Man har liksom fördelen att få vara i den jag är en människa, också inte helt pur ung, en människa med erfarenhet. Men så får man vara liksom en elva. Det är så otroligt lekfullt. Och liksom, då finns det finns inga gränser för ju vad älverna kan göra. De kan ju trolla, de vet ju allting om människorna, de kan liksom dra i varandra utan att ta. Det är helt underbart. Så det är liksom, vet inte om jag liksom lever mig in, det kanske jag också gör, men snarare så kan jag liksom, jag tycker det är så otroligt lekfullt och underbart att få vara älva. Det är ju en dröm. Ja. Jag tänkte på det du sa om att Puck är så explosiv och liksom kan plötsligt så här. Det hände ju liksom i verkligheten första repetitionen när du var med. Och alla sångare, vi är så vana vid liksom att man går, nu är det på takt och nu är det min entré. Och liksom man talar ju liksom inte om det inte står i ens noter. Och sen kom du och bara
brast ut liksom i dina repliker. Jag bara, hela, det är bara häpnad verkligen, hela casten. Det var så påtagligt, det var underbart. Och det är det fina med att matcha ihop skådespelare och sångare. Då blir det, det var så inspirerande tyckte jag också. Och det är också roligt för att Tobias med sin långa erfarenhet av både skådespeleri och opera kan ge det förtroendet. För att Puck är också publikens länk. Så att jag står både mellan teatern och operan, men jag står också mellan scen och salong, bokstavligt talat ibland på kanten. Och det är härligt att känna att vi kan hålla varandras händer på olika sätt och ta det där steget in i spelperiod ihop. Även om man inte är van vid, till exempel som jag då, de här miljöerna annars. Alltså, det här är ju en pjäs från början, Shakespeares pjäs. Och sen har Britten gjort den verkligen på ett eget sätt, måste man väl ändå säga. Tycker du att Britten har gjort ett bra jobb? Ja. Hur svarar man på den frågan? Jo, men det har han absolut. Det har han gjort, och jag är ändå lite förvånad över att det är så mycket lekfullhet. Jag uppfattar kanske inte Britten som lekfull i andra verk. Peter Grimes eller så här, Turn of the Screw. Alltså det är ju, han är ju en teatermänniska. Det är han verkligen. Men det här lekfulla och busiga och lustfyllda som finns. Alltså det är en lustfylldhet tycker jag. Och när man arbetar med de här scenerna så är det som Elin säger, det är på något sätt allt är möjligt. Alltså man kan göra så här och överenskommelsen är så stark. Alltså bara vi kommer överens om, vi leker det här. Och så gör man det och det funkar i Brittens musik. Jag är lite förvånad över det faktiskt. Jag hade inte väntat. Det är först när man börjar jobba med det som det blir tydligt. Det känns ju ändå som för just regissören så är det ju rätt så mycket att hålla reda på. För att det är ju älvorna. Puck rör ju sig här överallt skulle man kunna säga. Men det är ju älvorna och sen är det hantverkarna. Och sen är det de här kärleksparen. Det är ändå tre olika världar kan man säga, och det är väldigt snabba klipp hela tiden mellan de här liksom, från ena till det andra och så vidare. Hur gör man för att få det tydligt? Det är klart det är tydligt genom Brittens musik, men hur har du tänkt och jobbat liksom, rent i scensättning? Nej, men jag tror att vi har ju liksom gjort tidigt ett val som skulle vara ett icke-naturalistiskt val. Alltså, vi befinner oss inte i en skog och vi byter inte miljö på det sättet, utan vi är liksom i en sorts undermedveten skog. Och då är det lätt att göra de här överenskommelserna så att nu leker vi att vi är här, eller nu leker vi att vi är hemma, eller nu leker vi att vi... och fantasin och drömmen och... Så jag tror att det skulle lätt kunna bli tungfotat, för att man hela tiden måste då... För varje ny scen så måste man göra något. Men jag tror att vi i alla fall försökt hitta ett sätt att låta det här gå sömlöst. Du är ganska strikt med liksom vem som ser vem. Och även om man liksom går, om man tittar på en person. Men vi har liksom, överenskommelsen är att vi ser inte varandra. Eller vi gör ju det då i våra roller. Men att människorna ser inte älverna till exempel. Och det är ju ganska tydligt sånt där. Man går förbi varandra men ser inte varandra. Så det blir liksom, det är också skönt. Vi kan liksom vistas i samma rum men vi är liksom i olika världar. Det är det teatrala. Nu leker jag att jag inte ser dig. Nu leker jag att jag försvinner. Alltså det är ju jätteroligt. Ja, det är väl spelbart. Det är ju ganska typiskt Shakespeare, för att även om man ibland kan tycka att det är lite rörigt så där dramaturgiskt hos Shakespeare, så är alla scener är alltid väldigt så här, det är så tacksamt, det är så bra situationer och så spelbart. Och det är det ju även i operan. Det har ju verkligen behållits. Ja, men det finns ju en naturlig rytm i. Alltså det är att det är ganska korta scener och de är så tydliga så det. Någon gång tänker jag att
på ett roligt sätt. Nu låter det här tråkigt, men att den är matematisk, den här. Alltså det är som att den är liksom, det är som byggklossar eller geometriska, och de är olika, de har olika form, men det är ändå någon form av matematik i det som är ganska, som också skapar en rytm. Den har en inneboende rytm. Och sen har ju varje värld sin klang på ett sätt. Också musikaliskt öppnar sig ju olika rum, olika världar. Det tycker jag är en sån där otroligt fysisk upplevelse. Jag menar, man har två harpor som Britten ville ha till exempel. Det är så här dröminstrument för mig. Mm. Och det jag alltid hade velat spela när jag var liten. Men man öppnar liksom älvvärlden väldigt tydligt musikaliskt. Och hantverkarna har en annan värld. Och kärleksparen också. Så att det är ju musikaliskt också väldigt skiftande hela tiden i sin helhet. Han är ju lekfull i hur han instrumenterar, tänker jag också, Britten. Alltså väldigt sådär. Och skicklig, tycker jag. Det är helt otroligt vilka klanger han kan få fram, även nu ganska få instrument. Eller hur? Det är väldigt så. Det här är ju komedi, eller? Är det komedi? Vad säger du? På ett sätt och vis är det komedi. Det känns som att ni här med komeditalang, ni får ju fram det. Du får fram det jättebra, du också. Men du spelar ofta komedi. Så här, har du några knep för hur man ska göra för att det ska bli roligt? För det är ju väldigt svårt. Komediskola? Ja. Lektion 1. Det roliga med komedi är väl att man spelar det gravallvarligt. Liksom. Helt fullt ut på det man ska spela, så att det inte liksom, ja, att man inte hela tiden visar nu är rolig, liksom blinkar åt publiken eller liksom måste visa nu var det skoj, utan, men det är ju det, jag vet inte, som sagt, det kanske är lektion 1 i komedi. Lektion 2, ja, skådespelare. Ja, men lektion 2 skulle kunna vara också att vila i mötet med publiken, alltså också etablera, vilket jag kan göra som puck, en kontakt och också hålla den där kontakten uppriktig och se vad den kan leda. För all publik är ny varje kväll vi spelar, så vad som helst kan hända, och att vara lyhörd i nuet också för oväntade infall eller omständigheter, det tror jag också kan ge mycket. Du jobbar ganska associativt, tycker jag, när du regisserar, och det är mycket så här, ja, men gör så här eller gör så här, och du ändrar och håller på. Och du är också väldigt bra på komedi. Och då tänker jag att det kanske hänger ihop, att man måste se hur ser den här situationen ut och hur kan den bli ännu skruvas till, kanske bli ännu roligare. Hur tänker du? Nej, men jag tänker vad gäller komedi, alltså. För det första så är det ju komedi också på det sättet att du i det gamla betydelsen, nämligen att det har lyckligt slut. Alltså på något sätt. Så det är ju komedi med en viss, det här är en komedi med viss ambivalens. Alltså det finns ju både, det finns ju väldigt så här mystiska och så. Men jag tänker att komedi, det första man måste göra för att det ska bli riktigt roligt, i alla fall den här typen, det är ju att man måste förstå vad det är man spelar. Alltså, ju tydligare man är, det är en sån här situation där jag vill det här, desto roligare kan det bli. Och ibland tänker jag att det komiska är ofta det här att man gör det på fullständigt allvar, men man klipper processerna lite grann. Alltså, om tragedi är liksom väldigt långa, alltså det har med tempo att göra, tror jag, lite grann, alltså komedi, att det, Man klipper vissa processer, man gör dem kortare, eller man... Jag tycker ofta att den komiska effekten uppstår ju ofta när man blir överrumplad som publik. Att det går från en känsla till en annan. Men då måste ju de vara ganska välgrundade, de där. Kanske, jag vet inte. Ja, men saker som... Händelser som eskalerar snabbt är ju komiska i sig. Oavsett, nästan oavsett händelseförlopp. Och just i det här fallet då, när alla blir så förälskade så snabbt, det blir väldigt roligt. Du blir förälskad i en åsna till exempel. Ja. Det är ju rätt så. Det är ganska skojigt. Märkligt. Ja. Det är ganska skojigt.
Men det är också en, tycker jag då, också musikaliskt och sådär, apropå att man har allvaret i, så känns det som en väldigt romantisk scen i den här operan, ja, och som det faktiskt inte innehåller så mycket romantik. Men det är just i den där scenen som finns den. För Titania så är det inte ett dugg konstigt eller roligt eller komiskt. Det är bara romantik. Hon älskar honom från första stund. Och det är ju allt jag kan spela då. Sen utifrån sett så blir det ju väldigt tokigt. Eftersom det är tokigt. Mm. Men så det, just det där rena liksom, linjerna blir ju roligt till slut då. Mm. När det går för fort liksom. Ja, och hela det där åsnehuvudet, det är väldigt roligt. Det är väldigt satt. Ja. Mm. Och väldigt bra gjort. Alltså, ja, det är helt fantastiskt. Jag menar, hantverkshuset Kungliga Operan, varje hårstrå på den här åsnans huvud är tamburerat. Det är fantastiskt att vara nära. Jag håller ju åsnehuvudet flera gånger och hanterar det. Och det är ju verkligen, det är mäktigt på många sätt. Mm. Och det också vill jag i det sammanhanget säga, lampskärmshattar. Mm. 13 stycken lampskärmshattar. Det är som ett, det är ett otroligt hantverk i den hatt. Ja. Ja. Mm. Nu har vi ju inte scenografin framför oss, utan men den är ju anslående på många sätt och vis. Inte minst skogen som ju det kan vi lämna åt de som vill se på föreställningen helt enkelt, vad det är för någonting. Men kan du tänka dig att spela mer opera eller vara i operahuset mer? Absolut. Det är ju ett hus fyllt av fantastiska kompetenser på så många sätt. Det är väl inte jättevanligt att man har talroller på det här sättet i operaverk, ni som kan. Det finns. Operett. Ja, det finns. Ja. Vi har ju spelat operett. Ja. Ja. Länkan hade vi ju. Men jag tänker, jag är glad för den här möjligheten. Ja. Men rent statistiskt så finns det inte så mycket uppgifter för skådespelare som är så här lyxiga och omfattande och svåra som rollen Puck är. Så jag njuter av varje sekund som jag får jobba med er och sen kommer jag vara trogen huset på andra sätt. Från publikplats. Ja, men vi ska väl runda av. Blir det mer britten tror du för dig? Ja, alltså gärna. Jag älskar att sjunga britten. Vad skulle du vilja göra? Men vad har du någon sån här britten? Nu är teaterchef. Ja, det är kliar fingrarna. Det är bara roligt att höra. Ja, alltså jag kan liksom inte, jag vet inte, men nu har Turn of the Screw precis gjort då. Men det hade ju varit väldigt fint. Ja, den är. Mm. Och frågan till dig då, sista frågan till dig måste ju bli, vad är roligast, teater eller opera? Välj. Men jag kan inte, det går inte att välja tycker jag. För det är roligt, alltså det är så roligt på olika sätt. Och det är så mycket som förenar och det är så olika. Och, jag tycker det är väldigt roligt, och det som Robert var inne på, att man liksom blandar de här världarna, det är ju roligt. Skådespelare och sångare. Och musiken och jag tycker det är underbart att jobba med en skådespelare. Jag, liksom, jag växer varje dag när jag ser dig jobba. Tycker det är fantastiskt. Det tycker jag måste bara understryka det. Jag tycker att det märks också. Att det, alltså de impulser som du ger som skådespelare, det ger ju er sångare jättemycket. Ja. Och säkert tvärtom också. Tänker jag. Hur det liksom, så det är otroligt. Men jag tänker att den liksom övergången mellan, det är ju, vi är ju väldigt uppdelade idag mellan scenskådespelare och sångskådespelare. Så har det ju inte alls varit alltid. Och jag fick höra något sent på kanske 60-talet och sånt där, att i vissa Mozart-operor så var det ibland skådespelare som gjorde som Despina till exempel i Och en Midsommarlöström hade ju, alltså pjäsen hade ju faktiskt svensk premiär i det här operahuset. Mm. Och då var det ju både skådespelare och sångare med. Det var ju helt naturligt. Men vi ser jättemycket fram i alla fall att se den här uppsättningen nu av Brittens och Midsommarlöström. Tack för att ni kom hit. Tack. Tack. Tack.